Den glade shopparen Åke har redan varit där och köpt flera olika trädgårdssaxar och även blommor för att förgylla området kring husvagnen på campingen. Hustrun Rosmarie är med som stöd. Åke? Åke, Åke. Du? Åke? Hur känns gräset? Va? Hur känns gräset? Hur känns gräset? Bra. Långt, långt. Vad gör Rosmarie? Sitter i bilen och tittar på mig. Typ. Är det dags för dekoration? Ja. Sitter den nu eller? Hoppas jag nu blommar. Ja, det blir perfekt. Det blir perfekt. Gröna fingrar. Ja? Gröna fingrar. Vad fin. Åke. Ja. Har du gröna fingrar? Förstår du inte min småländska? Nej, inte riktigt. Jag hajar inte språket riktigt. Taskigt, Åke. Vad ska vi göra nu då? Jag tänkte att jag ska göra lite småfint utanför här. Den här. Jag klipper en buske med grova grenar. Ska vi inte spara den största till sist? Ja. Gravaktigt. Klipp. Hur går vi vidare nu? Häcksax. Häcksax är det. Häcksax. Jag går och klipper det här medan då. Klipp. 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 Går det lös? Ja. Går det lös? Ditt. Du verkar gilla verktyg. Ja. Dåliga verktyg, dåliga jobb. Är det dags? Ja. Det här är kraftiga grejer. Titt. Titt nu. Titt. Klipp. Oj. Det vart bra. Blir jättefint. Ja, visst. Vad bra.